Ladies and gentlemen, hybris, Mårten Andersson! Varsågod Arne. Man vet att en imitation är bra, man måste säga innan vem det är. Och jag minns en liten femåring kommer ut och sjunger sånt i livet. Hyfsad hybris, bara, sånt i livet, sånt i livet. Här har jag slitit ett år med att skriva en ny föreställning. Och så vill folk komma in gratis. Ja, men snälla Mårten, vi är ju ändå din mamma och pappa. Selfies, vad är det för något? Känner jag inte till att ha kameran i sån funktion att man kan vända på? Ja. För de hämnas. Får inte jag sova ska ingen annan jävel göra det heller. Mitt i står någon stackars praktikant som inte fattar någonting. Va? Men vi ska bara sätta upp tre skåpluckor. What I do, yeah? What I do? It's a shopping, not that. It's not a fresh place. Men tänk om vi bara kunde skita i janten i det här landet och hålla på att trycka ner andra människor för att känna oss större själva.